Och vad jag älskar när jag får äta upp mina egna läxor, eller vad man nu ska säga. Så här kanske, när jag får befäst hur det jag brukar säga faktiskt stämmer och hur viktigt det är. Och när jag blir mitt eget bästa bevis för det. Tjo, vi kan sänka volymen lite grann här. Jag sitter nämligen och hänger med Taylor Swift i The Swift World. Två saker jag brukar säga. Jag brukar hänvisa till Aristoteles och säga att det vi behöver lära oss att göra, det lär vi genom att göra. Alltså så här, vi måste sätta spaden i marken för skit under naglarna. Jag brukar också referera till Myron Tribus som sa att you can manage what you do not understand. Det är egentligen bara att kunna lite Excel-ark och lite balanserade styrkort och sådär. But you cannot lead it. You can manage what you do not understand, but you cannot lead it. Och jag uttalade mig om Taylor Swifts applikation innan jag hade testat den. Jag hade bara läst lite grann om den och någonting helt annorlunda visade sig när jag sen testade den. Jag jämställde den ju med Zlatans märkliga mix-äventyr där det handlade om att han vill äga kommunikationen utåt. Så känns det inte alls med The Swift Life. Utan här känns det snarare som att Taylor Swift vill bygga på kraften i det community som finns runt henne och att hon ska få se vad de säger. En funktion här till exempel i The Swift World eller Swift Life, det är att jag kan, eller så här, det här är ett spel. Det handlar inte om kommunikation i första hand, utan det är ett spel i första hand och det är ett socialt nätverk i andra hand. Och det är i tredje hand en kommunikationskanal för Taylor Swift eller Swift Nation som man då kallar det här. Och som man säger, navet i det här då, det är att hennes Swifties, alltså hennes fans, de postar grejer i ett aldrig sinande flöde. Och sen kan man då på varandras postningar skicka likes, man kan skicka Tymojis som är en Taylor Swift-variant av emojis, Tymojis. Man kan också Swift-sända dem och det betyder att man ju fler Swift-sänd en post får, ju större är sannolikheten och chansen att Taylor Swift och hennes gäng faktiskt får se den här posten och kan svara på den och kan agera på den och sådär. Och det är ett ganska så, vad ska man säga, det är ett ganska hårt mallat och kontrollerat nätverk här. Så det verkar som att än så länge i alla fall mest är en lovefest. Jag har kunnat se ganska många poster med Swifties som säger att, och det här är liksom, jag gillar inte några andra sociala medier och sociala nätverk för det är så mycket haters. Men här känns det som en enda kärleksfest. Och det är väldigt mycket ytligt naturligtvis, men också ganska innerliga postningar där folk berättar om året de har haft och folk, människor, släktingar de har förlorat och... men det känns faktiskt som att det finns en god grund här och det är då det goda. Det onda med det här är att det är ett spel, vilket betyder att jag kan tänka mig att de som kanske inte är lika oswiftiga som jag har väldigt lätt att fastna här. Det finns incitament här som gör att man ska klicka en massa, man ska dela en massa, man ska likea en massa, man ska reshare en massa. Och det blir lätt att man gamifierar den delen av sociala nätverk som vi ser lite grann av på Facebook. Men jag lovar, det är en mild västanfläkt mot hur spelifierat det är i Taylor Swifts värld, The Swift Life. Det finns också möjlighet att köpa sig till en hel del effekt i det här spelet som vi då får kalla det. Och det är inte så vackert. Men alltså, summa summarum, vad jag egentligen tycker är lärdomen här, det är just det här elementet av att inte egentligen uttala sig och döma och ha synpunkter innan man har testat någonting på riktigt. Och det är liksom, det är samma sak som när jag blir allergisk mot folk som säger att nej, men jag har aldrig haft ett Facebook-konto för det finns ingenting för mig där. Nej, men hur vet du det om du inte har testat? Ja, lesson learned. Och jag ber om ursäkt till alla Swifties där ute att jag dissade The Swift Life. Jag är nog fortfarande beredd att dissa den. För som sagt, det är väldigt gamifierat. Det känns som att man utnyttjar alla svaga punkter hos de här Swiftiesarna. Men det kan också bli något bra och vackert. Huvudpoängen är att jag dissade något som jag inte hade en aning om att jag skulle dissa på vilka grunder. Och så där. Det ber jag om ursäkt för. Så, vidare.